Kör försiktigt är något min mamma säger varje gång jag ska någonstans med bilen. Denna gång ska jag göra raka motsatsen. Förlåt mamma. I den här videon ska ni få se mig köra ett race mot tre av världens största sportlegender. Ingemar Stenmark med sina 86 världscupsegrar. Thomas Holmström med SM-guld med mitt kära Luleå Hockey och hela fyra Stanley Cup-titlar. Och Anja Persson med sina 42 världscupsegrar. Och här ser vi nu Anja Persson redo. Nu måste hon gasa. Ut på flacken sista biten. Kan hon klara det? Kan hon ta guldet? Här kommer Anja Persson in på Race of Champions har återigen kommit till Piteå där några av världens bästa förare kommer tävla. Världens bästa förare och jag som inte ens har fått en fortkörningsböte. Det var länge sedan jag kände den här typen av nervositet för att misslyckas, göra bort mig eller dö. Det är lite kallt med shorts. Åh jädrar, här har vi en Piteåbo. En riktig Piteåbo. Thomas är nästan lika hårt som han. Nej, det där var nästan overkill. Har du kört något sånt här förut då? Nej, inte riktigt. Ja, när jag var yngre körde jag lite på isbana och det är folkracing så här, men inte. Sen har man ju kört vanlig bil och kört i dike och haft. Kommer för fort och så här. Har du kört? Nej, jag testat en gång i Arjeplog var vi på en sån här biltestbana. Fick jag mest åka, men jag fick testa lite så här och gasa i kurvorna. De kommer ju att demonstrera. Man får åka med, då visar han. Ja, just det. Det gör det. Du bromsar innan kurvan och sen... Ja, jag, ställer man då? Det går av sig själv. Det är inte så svårt egentligen. Är det så att man vrider åt motsatt håll när man svänger för att... Ja, det gör det ju. Men är det så att du missar och driver ut? Då ska du vrida med, för då drar du in framändan med fyrhjulsdrivet. Ja, det är en konst det där. Jo. Hej, Emil. Ja, Emil. Här har vi Porsche-gänget. Nu är vi på någon cool isbana här där vi ska testa att köra en Porsche. Men vi rullar ut så vi inte blir stående här när de kommer. Det som framförallt när man kör så här på banan och så, då är det ju viktigt att hålla blicken långt framme. Ja. Så man hela tiden tittar dit man ska. Så man hela tiden försöker följa så här svängarna som man ska köra. Nu kan du sitta och prata så här lugnt medan du kör som att du har fem polisbilar bakom dig. Som här nu till exempel så kan jag hålla full gas. Okay. Men vi har ju aldrig fästet till att åka med. Jag hade funderat på att bli körskollärare. Ja, varför inte? Var är du ifrån? Jag är från Skellefteå. Då ska vi inte prata hockey. Det där gick fort. Nu är tanken att jag ska köra typ så där. Känns svårt. Innan dagen är slut så kör du sådär. Åh jävlar. Ingemar. Men så börjar vi bara och du kan börja och köra bara där. Egentligen. Så får du känna på det. Ska jag undvika de här pinnarna? Ja. Att du törs åka med folk som inte har kört så här. Har du hög livförsäkring? Nej. Men jag ska inte döda dig. Nej.
Det är bra. Det gillar. Det kändes som en... Det var fint sagt. Ja, precis. Okej, ska jag testa? Precis, du kan... När du kommer in mot svängen här, sväng lite grann och så gasar du lite mer. Får vi se vad som händer. Se där. Vår första slapp. Du ser, det är inte så behagligt. Det här vill jag helst inte sladda. Nej, men det gör vi. Drar in i någon. Det gör vi. Jag får vara själv så blir det sådär. Fan. Ja, vet du vad? Det här kommer gå bra. Jag kommer lösa det. Nej, vad bra. Bra. Det är bra. Come on! Fan. Sjukt kul. Jag vet inte om det såg så bra ut. Vilka proffs ni var. De som körde innan. Men man får mer och mer självförtroende att åka ut i kurvorna. Men samtidigt så vill man ju inte dö heller. Det är väl målet med dagen. Göra bra ifrån sig utan att dö. Det är ett känt citat från mig. Det var kul. Frågan om det såg coolt ut, det är det viktiga. Det såg coolt. Det gjorde det. Det var det som var så imponerande. Ja. Du är ju fel. Ja men precis, det var ju som att köra till Sune så köpa ett skrom och ta ett superskrom. Inga konstigheter. Ett, två. Tack så mycket. Du ser här. Nej Ingemar, du var ju, det körde ju direkt. Ja men jag har ju kört förut. Ja, du märkte. Oj. How was it? Well, that was so much fun. Good, yeah, good. A great time, yeah. But it's a really, really good track. Good development from last year. Yeah. With bigger jump and... How long time does it take for a professional to... I would say complete a lap in like, depending on the car, perhaps between 52 to 60 seconds somewhere. Yeah, this should be a piece of cake. Yeah. Especially tomorrow when there's lots of people here. Yeah, yeah. No pressure. No pressure at all. A lot of people and broadcasting what, 120 countries. And yeah. Yep. Here we go. Yep. Yeah, that's Sebastian Vettel. Vettel? Yep. Okay. Yeah, in the second car there. Four-time world champion in Formula One.
Sebastian Vettel is a Grand Prix winner for the first time. He's the youngest ever, and that's one of the greatest things I've ever seen in Grand Prix racing. He goes slow, doesn't he? Ingmar, hey. I thought it was you driving. No. Ingmar is out there now. Från en proffsförare, har sin egna skylt här, svenska flaggan. Det är lite olika flaggor här, Brasilien, Belgien, USA, Tyskland. Häftigt. Här är ju några världsstjärnor där bakom Travis Pastrana bakom oss. Kommer till Kjut, Vika. Hej. Hej. Tackar. Okej. Varsågod. Tackar. Jaha. Okej. Det kommer att gå bra. Ska du ha säckel på det? Där. Vi har gjort det så bekvämt vi kan för dig. Ja, vad trevligt. Jag vet ju inte hur man kör dem, men det är bara att köra. Nej, men det är ungefär som att köra en automatbit, så det okay. Ska ju nog... Ja men hörni, när vi kört det där, det var mycket svårare än vad jag trodde. Det var svårare bana, det var tajta svängar. Jag körde in i en plogkarm, jag trodde jag skulle volta. Som tur var plogkarmen mjuk. Hade det inte varit det hade jag voltat. Det går fort som fasen. Jag tror Ingemar är svårslagen. Han är vass. Men jag gjorde mitt bästa, det gäller bara att våga. Det gäller att så här, tänka att man har ingen att förlora. Idag ska jag dö. Då vinner man race, tror jag. Numera har jag ju två barn, så jag känner ju att jag är lite extra rädd för att dö. Men det är bara att satsa. Om två dagar... är det tävling på riktigt, då är det skarpt. Nu ska vi ha någon presskonferens snart här. Det blir spännande. Park this truck over there. You just reverse a couple of meters. I can drive in there? If you just go back. Okej. Jävla störst gå först. Jo. Nu är det presskonferens här. Jag, Ingemar och Thomas. Spännande. Vi blev skjutsade hit, det var typ 100 meter. Vi blev skjutsade i en Porsche. Då vet man att man är en proffsförare. Well, welcome on stage to our celebrity drivers, Ingemar Stenmark, Emil Hansius, and Thomas Holmström. I'm not a sports person either, so I'm just a YouTuber. I don't know how I ended up here, but I'm very grateful to be here, and it's an honor to be here next to these legends. Well, that was kind of my next question. How did you end up here? Great contacts, and I'm a nice guy, I think. My dad always says... every time you're on television, he says, I've been in a ski lift with Ingemar in the 80s. And I think maybe he will remember it too. I don't think so. Maybe you do. What does it mean to Piteå to have racing champions? It means a lot. It puts Piteå even more on the map than it already is. And we have a beautiful city with a great environment for events like this. And I'm very grateful that a lot of people from all over the world are traveling here and experience our beautiful city.
Det var min engelska. Yes. Jag tyckte den var bra. I don't think so. Jag visste inte att det skulle vara på engelska. Men det var väl lite okej. Det kan man bli lite nervös av. Ja, man blir ju lite... vi ska köra intervjun på spanska. Hola, mi amo Emil. Hej, jag skulle behöva ett sånt här band, för de sa att det var grönt, alltså förarband. Du har väl ett förarpass? Ja, alltså jag fick något igår, men det gäller tydligen inte för att komma in där borta. Nu har vi hållit på i typ 1,5 timme med olika kort. Nu har jag driverskort och jag har VIP-kort. Så nu ska jag ta mig överallt. Men vi har gått säkert 10,000 steg, jag och Henrik. Jag var hem. Och det var ju vissa när jag inte hade de här och gick in. Och så sa de, hey man, you're not coming in here. Och så sa jag bara, I'm one of the drivers. De bara, oh, sorry, sir. Eller på svenska sa jag ibland när det var någon svensk. Jag är en av förarna. Det var en gubbe som hånskrattade åt. Man bara, eller hur? Jag bara, nej, vad är det? Han bara, du är YouTuber. Så jag har fått spela douchebag idag. Jag har varit som en douchebag hela dagen. Det går så här bara, I'm one of the drivers. En av förarna, släpp fram mig. Först mina solbriller. Ge mig sig. Tack. Ja, hej. Han gittar från trakten. Han är på spa där inne någonstans. Gurkor på ögonen. Den här mannen trodde inte att jag skulle köra. Men nu tror du på mig. Ja. Vi är från Skellefteå. Nej! Jo! Ja, vad kul, kul att ni har kommit upp till det. Det är huvudet. Bra, helt rätt. Vad han viskade? Han viskade att Skellefteå är ett bra lag. Han håller på det rätta laget. Laget i mitt hjärta. Vilken jävla förälder. Vad håller han på med? Jag gillar din muffe. Som vill jag ha när jag blir äldre. Riktigt stilig. Ja, det var inte raka sig på tag så... Jag tänkte bara igår, vad fan, jag kommenterade, jag tänkte bara vilken fin muffe, men jag sa det aldrig. Så nu fick jag chansen, riktigt fin. Ja. Vi står här med Hugo, som är VIP-ansvarig. Ja. Du guidade turen. Ja. Och du sa att du får inte vara med på en bild med mig. Nej, jag får ju som inte fråga om selfies, men... Av vilka då? Ja, alla kändisar, och han räknas som kändis. Ja, först mina solbriller. Race day för fasen. Idag gäller det. Idag händer det. Ska vi kanske göra det som coolt att jag, som att jag är en proffsförare eller en proffsfotbollsspelare och kommer i min bil. Så att du förstår det. Jag kommer liksom. Yes, ja, men det blir skitbra. Ja, tack. Inga bilder, nej. Inte för ett race. Inte för ett race. Ta det efter. Det som är lite läskigt är att hela min familj är där. Inte mina barn dock, men Josefin och mina föräldrar och kompisar och sånt där, så att man, det vore väldigt tragiskt om det händer något. Så att man vill som, man vill vinna, man vill göra bra ifrån sig och man vill samtidigt överleva. Det är en balansgång. Så har du kanske med allt i livet. De har tvättat mina Porsche, det var schysst. Alla. Det som kommer hända nu är att vi ska få träna, vi ska köra några varv och värma upp lite grann. Klockan är, vad är klockan nu? Typ 8. Och sen tror jag efter 10 någon gång ska vi resa. Då alla människor vill komma hit, nu är det helt tomt och skönt och mysigt här. Lite nervig är man. Skulle ljuga om man sa att man inte var det. Man är spänd, förväntansfull och man vill som bara göra det, känner jag. Nu ska vi byta om till en cool racing direkt. Här är mitt skåp, Emil Hansius, representing Sweden. Så kör vi för tusan. Det är bara att tagga till här. Nyvaken, rödsprängda ögon. Kom igen nu. Coolt att ha skåp bredvid Thomas Holmström. Det trodde man inte. När man växte upp. Ingemar Stenmark dessutom och Anja Persson. I'll hook you on the back. Yeah, thank you. Have fun! Thanks!
hamnar på sidan där borta. Det är därför vi väntar. Jag hoppas han inte är skadad. Jag hoppas han mår bra, men jag ser ingenting härifrån. Kommer du att passa här? Åh, oh, jävlar! Det här är en att köra också. Vem? Den här. Ja. Kommer vi få han i röven? Knappt som fan. Hur känns det, Thomas? Ja, det känns sådär. Jag vet inte, det här streppen ska ju någonstans. Hörru, nu kan, ja, vi ge på skalle. Ja, du ska sitta här uppe typ. Ja, men dina är ju lösa också. Ja, vi får se. Vi får chansa. Vi löser det. Det löser sig. Nu står vi här och väntar. Vi är redo att köra. Jag känner mig pigg och alert och redo och vill göra det här nu helt enkelt. Det är ett vackert väder ute. Solen håller på att gå upp. Fin dag för racing. Tackar vi till. Hade ni trevligt igår då? Ja, men jättetrevligt. Det var god mat. Då? Ja, just vi var glada bara vi fick vara vi. Det var så konstigt. Så bara man drar på Ica och handlar själva så är det som att man är på Mallorca. Typ. Ja. Det känns som unikt. Det bara, det är bara du och jag. Vad sjukt. Står ju mejeriprodukten och flörtar lite. Tjena! Tjena! Det är så bra. Ja, är du laddad? Du ser taggad ut. Du satt i bilen, jävla trädde. Jag trodde det var någon proffskörare. De sa ju åt det, lugna ner, det lugna ner. Och hänga där, kliva in. För en korva. Tack. Men det är inte jag för att tänka eller köra, det är ju stillastående. Ska man köra ändå ett fullgas då eller ska man? Jag tror att det spinner löst. Nej. Men du är min motståndare, jag vet inte. Backa först och sen gas. Grönt betyder stopp. Just det, bra. Grönt stopp. Rött betyder go. Ja. Är den där hela skärmen där är grön man kör? Alltså den där lilla... Det är en släckskärmskommande. Here, you have ready to race, yeah. That goes out, yeah. And then you think, what the fuck, excuse my language, yeah. And then a green light comes on, yeah. And then when that green light comes on, you go. So you put the car in reverse, and you put it in drive. Yeah. Okay, okay. Exactly. That's the R, then. Yeah, that's for race, so R. Det är lite delay nu, det är nog fel på banan. Det var samma sak, jag var ju tävla i Helsingfors två år sedan. Race där då, det samma. Det var fan någon som pimplar nere i sarghörnet där nere. Det går ju ut, så vi får se nu om det är någon pimplare som ska skjutas av här borta. Men förbannad blir man här. Tiden är dyr här, det är jag och Lewis Hamilton som har dyrast timtid på sådana här event. Vad ska man göra? Samtidigt måste man vara mjuk, liksom. Fansen är här för att se en proffsförare. Man måste ge dem det de vill ha, liksom. Men pimpla får man ju efter, tycker jag. Nu är det jäkligt snart dags, alltså. Det kommer gå bra. Anja och Ingemar klär på sig, de är redo. De ska tävla mot varandra. Jag ska tävla mot Thomas Holmström. 4-time Stanley Cup winner against Emil Hensius. 300,000 subscribers. 2 KU wins over its humor. Yep. Typ på samma nivå. Ja, där kör vi. Jag kan inte här. Nej. Det är som ett barn. Jag kan inte heller. Ja, det var inget bra.
Kul. Jag vet inte. Fick lite sladd i målbehången såg jag. Ja, ja. Lite så. Ja, jag tror jag ska åka in i. Men det var en ära att få köra mot er alla. Tre sportlegendarer och någon random YouTuber från Piteå. Hej, vi är Donald. Mästarnas mästare ska få den. Jag tror att det kommer nästa i 20 förutom. Ja. Grattis, Roa. Ja, tack. Fan vad snyggt. Plattor i mattan. Fan vad grym. Detta var en extremt spännande och rolig utmaning och jag gjorde mitt allra bästa och är stolt över det. Tack till alla som gjorde detta event möjligt och tack till alla som stöttade mig både på plats och på distans. Utan er vore inget av detta möjligt. Ni är grymma. Ha det bra hörni, ta hand om er, så hörs vi snart igen i en helt ny video. Hej!